question this. This is no man is young. Mention this. Småbarn alltid på every day. Jag tycker om every det night. Faktiskt. Det är därför jag valde det här musikalen. För jag ska jobba med barn. Jag älskar att jobba med barn. Eller barn överhuvudtaget. Jag tycker det är så roliga. Kolla barn. Vi ser en fin mogli. Hej bror. Hej. Hur är det med dig? Bra. Jo tack, men det kunde ha varit bättre. Varför sliter ni upp ibland träden på det här sättet? Hej, kalma. Hej, kalma. Kalma, chico. Då är det lugnt. Ni måste komma för att latinoapan är faktiskt the king. Därför heter han Kung Gibbon. He's the man. Och det låter...